35 17 eller 31 43, vilket av följande uttryck går inte att förenkla till x? Ska vi titta på a först? Står vi 0,5 x. Adderarna 0,5 x. En halv x eller en halv äpple. Adderar med en halv äpple. Det är bara ett äpple. B. Ah, stort A är det. B. Det går ju. Ja, där skriver vi. X multiplicerar med x, dividerar med x. Där vi. Om det är multiplikation redan så kan ni dividera. Så x dividerar med x är 1. Så blir det bara x kvar. C. X dividerar med x dividerar med x. Den här kan inte stryka över någonting. Ni måste först addera den som är ytterligaren. För x dividerat med x. Nu kan ni. Då blir det här 2. Så här är jag. Här är ni. Så titta på D. Inte sånt D. Stort D ska det vara. X adderar med x dividerar med 2. Adderar vi först så har vi 2x dividerar med 2. 2 dividerar med 2 blir det 1 så har vi bara x. Ja. Så det här bara som blev inte då.